kör vi Masterbike 2010 på en helt ny bana. Motorland Aragon som ligger mellan Barcelona och Madrid. Här är förare från Sydamerika, Nordamerika, Australien och inte minst Sverige. Fredrik Papponen, för detta superbikemästare i svenska serien. Och 2008 var detta och 2009 blev du trea. Och nu är du här med motorrad och ska köra ett masterbike. Känns det? Ja, det ska bli kul. Det kommer bli tufft. Det är mycket förare här och det är alla nya 1000-kubikarna ska hårdtestas. Exakt. Hela det här testet går ut på att köra fort på banan. Se hur vad de lyckas göra för varvtid i hojarna. Så att just nu i bakgrunden har de på att förbereda hojar inne i depåboxarna där för imorgon då vi börjar. Imorgon börjar det allvaret, ja. Då börjar träningarna. Ja. Har du liksom lagt upp någon taktik och du ska få upp lite fart här nu på våren? Nej, men det är bra. Det är lika för alla. De har inte varit här, de andra förarna heller. Och det är, i och med att det är en helt ny bana. Och, så någon hade åkt något varv idag och sa att det var väldigt svårt. Väldigt mycket skymda kurvor och mycket alltså, svåra partier som man måste lära sig. Så det blir intressant. Och sen blir det liksom lite hattigt kanske imorgon då, för mig att hoppa över. Mellan massa olika modeller då, och du har, V-twin. Och, du har tidigare kört V-twin och nu då kör du varför. Det var länge sedan du körde V-twin. Hur känner du för det liksom, att komma in i de här nya hojarna igen? Och... Ja, jo, men det ska bli jättekul. Alltså, det sen är ju en helt annan grej kanske att köra en standard motorcykel mot vad jag gör i vanliga fall. En liksom fullt preppad hoj. Så här, får man ju, här får man börja vänja sig med att de kanske skrapar i på sidan lite grann om man svänger för mycket. Och, ja. Har du någon respekt för de andra killarna som är här då? Nej. Nej, det är bra. Full gas. Ja. Ja, det här ska bli jättekul i alla fall. Tycker vi allihopa som är här. Nej, men det är... Vi kör hårt imorgon, så får vi se vad det är. Det är på tisdag vi ska träffa skiten i de här hojarna. Exakt. Lycka till. Tack.